Ja, jag kommer att prata med er om det jag kallar för nuets förbannelse. En plats, en upplevelse som många personer med ADHD hamnar i hela tiden. Det gör vi allihopa, men personer med ADHD gör det väldigt mycket mer. Jag kommer att prata om något som jag kallar för hjärnans skärmsläckare. Och jag kommer att prata en hel del om dagdrömmeri. Visst låter det lite flummigt. Jag frågade en gång en tonårstjej vilket hennes absolut mest ultimata tillstånd skulle vara. Och hennes blick vändes inåt en stund så sa hon, om jag kunde få simma med hajar. Och då slog det mig, vad är man för typ av person om man frivilligt vill simma med hajar? Illustrationen här är original från boken. Mia Gulubovic Svensson har gjort originalillustrationerna. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på vad man är för typ av person om man nu bokstavligen faktiskt väljer att göra grejer som är extremt farliga. Det är nämligen så att det går att förstå vad ADHD är, alltså varför problemen uppstår som de gör. Så min tes är att det är möjligt att förstå och att det är otroligt viktigt att vi gör det. Varför? Därför att ADHD faktiskt bokstavligen är ett livshotande tillstånd. En mycket stor studie med bland annat Henrik Larsson i Sverige på 32 000 personer visade att självmordsrisken är 10 gånger ökad hos personer med ADHD. Amerikanska studier pratar om 5 gånger ökad. Men inte bara det, det finns en rad undergångsfaktorer. Risken för utveckling av ångesttillstånd är 3-4 gånger. Risken för missbruk är extremt mycket större. Risken för problem med onyttigt levande, viktuppgång, hjärt-kärlsjukdomar är också väldigt stor. Men det finns förklaringar och jag ska försöka berätta för er kring det. Mitt mål är att personer som har ADHD ska kunna betrakta sig med lite större självmedkänsla och lite mildare och lite mer förlåtande blick. För det är nämligen inte så att det handlar om att man inte vill. Det ligger på ett helt annat plan. Vi återvänder nu till där Markus Heilich tidigare var idag, det vill säga hjärnans belönings- och motivationssystem. Väldigt mycket av det som har med ADHD att göra handlar om motivation. Någonting som många personer med ADHD har svårt att generera. De kan liksom inte riktigt få till det där. Och då finns det en struktur som heter nucleus accumbens. I boken kallar jag den för njutningspärlan. Det är den som kickar igång när vi njuter av god mat, gaming, sex. Alla typer av spänningstillstånd kickar igång det här området. Martine Hogman, som jag snart kommer att prata mer om, som är en holländsk forskare publicerad i Lancet, som är en väldigt fin tidning, 2017. En stor studie där hon hade slagit ihop tidigare studier och kunde då konstatera att det faktiskt är så att bokstavligen är vissa strukturer i hjärnan hos personer med ADHD betydligt mindre, bland annat njutningspärlan. Det innebär, som ni ser högst uppe här, att det slösipprar lite grann i fontänen. Det är liksom ingen riktig kick i den. Och det som borde flöda där lite mer är dopamin. Men nu är den mindre. Så hos personer med ADHD är det alltså så att man måste ha en mycket, mycket större trigger. Det ska vara mycket, mycket häftigare. Personer ska vara oerhört mycket intressantare. Talar man med en person med ADHD så måste man vara det absolut mest intressanta i rummet. Annars flyger personen iväg. Så det handlar alltså om motivation och att det blir svårt med motivation är kopplat till att vissa strukturer bokstavligen är mindre. Här har vi Martine Hogman. Det hon kunde konstatera är att det faktiskt är signifikant i den här studien som innefattade 3200 personer är betydligt mindre vissa strukturer. Bland annat njutningspärlan som har med motivation att göra. Amygdala har vi pratat ganska mycket om i samband med missbruk. Amygdala betraktar jag lite grann som ett SWAT-team. Om prefrontal cortex inte riktigt hinner tänka ut vad man ska göra, om vi tänker att någon rusar mot dig mot en kniv, så är det inte läge för att begrunda alla tidigare situationer, litterära skildringar, filmer där man har sett något liknande, utan då måste man agera omedelbart. Och det är det amygdala gör. Det är inte bara aggressivitet, det kan också vara en intensiv lust att kyssa en person som man blir engagerad i. Alltså den typen av mycket starka och omedelbara känslor. Den är också något mindre hos personer med ADHD. Även hippocampus, som är som två parentestecken som sitter på varsin sida om mittdelen av hjärnan och som är som en bibliotekarie och lagar in information, är något mindre.
Någonting som oroat personer som kanske har barn som har ADHD eller som själva har ADHD, det är att läkemedlen på något sätt skulle allvarligt skada hjärnan. Nu visade det sig istället i flera av studierna här att centralstimulerande läkemedel är det som jag förkortar CS. Som Ritalin, Concerta, alltså olika typer av metylfenidater, amfetaminpreparat, faktiskt bokstavligen agerar i en riktning som gör att hjärnan får en ökning av vad man skulle kunna kalla lite grann för substral, alltså någon typ av tillväxtextrakt som man häller i blomvattnet. Brain-derived neurotropic factor. Och det gör faktiskt att man kan se på olika typer av magnetkamera avbildningar att de här personerna som faktiskt rent kliniskt, alltså i den vanliga verkligheten, har blivit bättre och mer fungerande, kan man också se att deras regioner, bland annat njutningspärlan, har vuxit till och blivit mer normalt stor. Studier av Shaw och Rappaport visade 2007 att det faktiskt är så pass mycket som 3 års försening av utmognaden av cortex, alltså framförallt de prefrontala delarna, det vill säga där vi har de mest avancerade processerna i hjärnan. Den här bilden har jag haft med väldigt länge för att jag tycker den är kanske absolut viktigast för att överhuvudtaget förstå vad ADHD är. Jag kommer nu prata om något som heter förväntansglädje. I en tysk studie så bestämde man sig för att göra något ganska ovanligt. Ströle, Stoj och Wrasse, de bestämde sig för att plocka in ett gäng personer i magnetkameror. Man la dem där och sen sa man, om en stund ska du få 6000 kronor. Och så stod man med de vita rockarna och småpratade och så såg man vad som hände under tiden. Så man kikade in i hjärnorna och såg om det fanns någon typ av aktivitet. Och då kunde man kontrollera, man hade alltså personer, vuxna personer med ADHD, de utan. Kontrollerna här, det visade sig att de låg där och smygnjöt. De tänkte, shit, vad ska jag köpa för dem där? 6000 kronor, det är inte alls så dumt. Det vill säga, de såg ganska förnöjda ut. Samtidigt personerna med ADHD, de blev mer och mer irriterade och tänkte, vad tusan, hallå, kommer det någon pengar snart eller vad händer? Och när man tittade in i deras hjärnor så kunde man säga att det hände absolut ingenting. Här lyser njutningspärlan hos kontrollerna som inte har det. Och det, här är det fullkomligt tyst. Vad säger det? Det säger att man kan inte i förväg föreställa sig den glädje det kommer vara att göra någonting som just nu är tråkigt. En utbildning eller någon typ av ansträngning. Det som sen hände när man väl la pengarna på bröstkorgen, härligt prasslande sedlar, fysiska, det var att det mer eller mindre exploderade, ni ser bilden här uppe, högst uppe, i nucleus accumbens och de här områdena som har med motivation och belöning, så fullkomligt exploderade. Jag brukar säga det som om ni tänker en sån här fyrverkerilåda, snart är det enda vi får ha för övrigt, när man tänder på en stubin och sen skjuts alla upp. Det är bara det, i det här sammanhanget så flyger alla raketerna iväg på en gång. Alltså det blev liksom fullkomligt otroligt intensivt. Och de här personerna ville förstås absolut inte gå därifrån. De ville gärna komma tillbaka nästa dag och göra en liknande studie för 6000 till. Men tyvärr, studien var avslutad. Så det gick inte. Den här studien visar alltså varför personer med ADHD ger upp. Alltså varför de inte kan avsluta studier. Varför de startar en massa coola projekt som man sen lämnar och går vidare. Och den förklarar också varför personer som kan plötsligt få uppleva en intensiv njutning, kanske genom droger, kanske genom gaming som vi också vet är betydligt vanligare i den här gruppen. Allting som ger en omedelbar tillfredsställelse kommer alltså vilja, alltså att man vill göra om det här. Så det förklarar både varför man droppar ut ur skolan och den förklarar varför man har en tendens att göra saker som är farliga. För just saker och ting som är väldigt intensiva kommer att skapa starka känslor. Och starka känslor är grundförutsättningen för att skapa motivation. Vi har haft en fantastisk utveckling under de senare åren. Olika typer av magnetkameror har blivit mer och mer avancerade. I princip kan man nu titta på tankar i realtid. Det var just den här sortens maskin man använde i det här sammanhanget. En specifik teknik som heter diffusion tensor imaging innebär att man faktiskt tittar på vattenmolekyler, hur de transporteras i neuronerna, alltså de nervcellerna i hjärnan,
Och det innebär att man kan titta också på det sätt på vilket hjärnan pratar med sig själv. Jag brukar prata om att vi kan kalla hjärnan för ett samhälle med kommunikation. För många år sedan så gjorde man en rad misstag när man pratade om hjärnan. Man trodde att man skulle kunna förstå exakt vilken del av hjärnan som gjorde exakt vad. Och det var väl lite rätt. Men man trodde inte riktigt att kommunikationen inom hjärnan var så strukturerad som den var. När de här nya teknikerna, DTI, blev tillgängliga så kunde man se att hjärnan faktiskt är organiserad ungefär som New Yorks gatunät. Någon som har varit i New York, ni vet, 32 avenyn och så vidare. Så bokstavligt talat kan man säga att hjärnan pratar med varann och det förutsätter förstås att trafiken fungerar, vilket den inte riktigt gör, vilket vi snart ska se varför. Man har under lång tid också fokuserat på den yttre delen av hjärnan. Jag brukar säga om vi tänker oss ett grönt äpple så det gröna skalet där, det är det som är cortex. Och det är det som vi har lagt tyngden vid. Men vi har nu också förstått att white matter matters. Det är inte bara den gråa substansen utan det är också att vi kan stänga av vägar, att vi kan öppna dem, att vi kan koppla ihop olika typer av nätverk. Funkar inte detta så kommer det bli problem med trafiken och vi kan inte komma vidare. I princip kan vi betrakta de högre funktionerna, de exekutiva funktionerna, som någon typ av helikopter som svävar över en stad. Och om vi då tänker oss att vi har träd välta över vägarna, lastbilar på snedden, där kanske är demonstrationståg, trafiken flyter väldigt, väldigt dåligt. För att samhället gärna ska fungera så måste det finnas någonting som styr vilka delar av hjärnan och vilka nätverk som för tillfället är aktiva. Själva sättet att prata med sig själv kallar vi för konnektivitet, alltså hjärnans sätt att relatera till sig själv. Hjärnan sysslar med en faslig massa saker som man kan fundera lite grann på varför de gör det. Många har ibland säkert funderat kring varför vi har mardrömmar. Vi kan också fundera på varför vi dagdrömmer så fruktansvärt mycket. Det har då visat sig att från att betraktas som någonting som är fullkomligt meningslöst så har man förstått att det här är någonting av det absolut viktigaste som hjärnan överhuvudtaget sysslar med. Hjärnan är nämligen en framtidsmaskin. Hjärnans huvudsakliga uppdrag är att föreställa sig framtiden. Att försöka gissa vad som är det viktigaste just nu. Vid ett tillfälle så befann jag mig på en flygplats. Och planet var inställt. Gaten hade ingen ny information. Jag hade kollat allting på Facebook och Instagram och läst alla gratistidningar. Och jag stod och tittade ut över flygplanen som landade och som flög iväg. Och efter en liten stund så började jag uppfatta att de här planen bokstavligt talat var pterodaktyler. Fullkomligt flippat, eller hur? Jag blev avbruten av en liten tjej med en illröd väska som stötte till mig. Sen tänkte jag, shit, hoppas ingen såg vad jag tänkte nu. Det här var ju bara liksom fullkomligt flippat. Vad var det här för någonting? Vad är det här? Vad är det som händer när vi inte är riktigt, riktigt vakna men ändå inte sover? Det är hjärnans dagdrömmerinätverk som är igång. Det är hjärnans skärmsläckare. Vi ska titta på ytterligare en liten metafor från boken. Vi tänker oss att vi är på 30-talet på en bakgård i Stockholm. Uppdraget är att vi ska vattna lite blommor hos några grannar som flyttat ut på landet. Och när vi kommer över gården så hör vi att det är olika musiker som befinner sig på olika plan som inte egentligen känner varann, som försiktigtvis börjar spela lite improviserat. De känner inte varann, men de hör varann och plötsligt så börjar de spela synkront. Fullkomligt förtrollande, det är liksom som fraktaler, det är ganska psykedeliskt totalt sett det här. Och så småningom så blir han avbruten och går vidare. I princip kan man säga att hjärnan fungerar ungefär så här. Inom en sekund efter att någon har slutat och kräver någonting av oss så kickar hjärnans dagdrömmerinätverk igång. Man har under de sista åren förstått också exakt vilka strukturer det här är. De gula modellera liknande områdena här som framförallt sitter kring mittfåran av hjärnan är alltså de här musikerna. Det här är alltså dagdrömmerinätverket som interagerar med varann,
som jammar, som spelar och som fantiserar kring framtiden. Kanske också tänker på det förflutna. Så bokstavligt talat kan vi betrakta varje region här i hjärnan som en musiker som börjar jamma. Inom en sekund så har vi alla flyttat oss till det som faktiskt delvis är dagdrömmeri. Eller lite halvpsykotiskt och som liknar drömvärlden. Den här mannen som är professor i Washington, huvudsakligen initialt vad det gäller radiologi, alltså olika typer av röntgentekniker, han började komma det här på spåren. Han upptäckte till sin stora förvåning att upp till 80% av all energi som används i processer i hjärnan används till sånt som inte har med det som händer i omvärlden att göra. Hjärnans finansministerium prioriterar alltså processer som inte har med den vanliga verkligheten att göra. Utan den ger alla pengar, allt syre och allt socker till processer som överhuvudtaget inte har med någonting att göra som händer just nu. Totalt flippat. Bara 10% av alla synapser, alla kopplingar mellan nervceller i hjärnan handskas med signaler som kommer utifrån. Så vad tusan är det den sysslar med? Hans Berger, som var en tysk forskare som nästan fick Nobelpriset om inte nazisterna hade stoppat honom från att åka till Stockholm, han upptäckte att när han försökte läsa av den elektriska aktiviteten i hjärnan, det var han som upptäckte det för övrigt, så märkte han att när de sov eller gjorde ingenting så var det massor av aktivitet. Han blev fullkomligt utskrattad av kollegorna som tyckte, vad är det här? Liksom, det är klart inte det finns någon aktivitet. När Marcus Raichel efter många års, man kan säga att man har på något sätt anat att det pågår någonting i bakgrunden. När han försökte skicka in sin första studie i slutet på 90-talet, början på 00-talet, så sa han, men det här måste vara något mätfel, det kan inte stämma. Va? Kolla era maskiner, det måste vara någonting fel. Det han hade kommit på spåret är alltså det vi kan kalla för hjärnans skärmsläckare, dagdrömmerinätverket eller default mode network. Default mode network består alltså av de här gula modellera-liknande klumparna, och det är alltså regioner i hjärnan som så fort vi inte har något uppdrag utifrån börjar fantisera, flumma runt och tänka på olika saker. Under senare år har man faktiskt börjat betrakta de här regionerna som dirigenten i hjärnan. Allting i hjärnan sker med olika typer av pulser. Vi kan tänka som en diskjockey som har olika takter som ska mixas ihop, olika hastigheter på låtar. Och i realiteten så förefaller det alltså som de här regionerna som i realiteten sysslar med dagdrömmeri, någonting som verkar fullkomligt meningslöst, är själva dirigenten som alltså styr tempot och strukturen och hastigheten som olika neuroner avfyras i hela hjärnan. Så vad sysslar den med? Den sysslar med att skriva berättelsen om vilka vi är, det vi kallar för det autobiografiska jaget. Det autobiografiska jaget är den story som vi har om oss själva, den ändras varje stund. Om ni idag har träffat någon person som ni kände igen och sagt hej och den personen börjar prata med någon annan, så händer det någonting med självkänslan. Man tänker, oj, här låg man inte så bra till. Det autobiografiska jaget skriver om storyn om vilka vi är. Josef Igra, som är känd psykiater i Sverige, han sa att alla behöver en story om sig själv, men den behöver inte vara sann. Den här storyn skrivs om i varje enskilt ögonblick. Den tittar alltså på sig själv och försöker förstå vilka vi är. För att empati ska fungera så är det faktiskt också så att de här musikerna, de olika gula klumparna, måste vara synkroniserade. För det vi kallar för spegelneuronfunktionen, det är inga specifika neuron utan det är en funktion, förutsätter att de här regionerna spelar i samma takt. Det är också förutsättning för det vi kallar för theory of mind, det vill säga att kunna föreställa sig att en annan person har annan information än vad jag själv har. Det ligger väldigt nära begreppet mentalisering, och det har visat sig att de här regionerna hos personer med autism inte spelar i takt. Ni kan tänka som musiker som inte hör varandra. De spelar saker men de är inte i takt. Och det innebär också att förmågan att gissa vad andra människor tänker, vad de känner och vilka avsikter de har är störd. Och det är en av förklaringarna, tror man, till vad autism är. Hjärnan sysslar inte bara med att skriva storyn om oss själva. Den sysslar också med att göra simuleringar av framtiden. Vem kan jag bli? Hur framgångsrik kan jag bli?
Man bygger olika typer av luftslott. Kanske kan man genomföra en del saker. Men man har också upptäckt att ungefär en tredjedel av det som Default Mode Network sysslar med är att minnas oförrätter och obehagligheter vi varit med om. Hos personer med depressioner så kan man säga att det blir en väldig överaktivitet i de här regionerna när vi ältar olika typer av misslyckanden, sociala misslyckanden där vi inte blivit omtyckta eller tillerkända värde. Default Mode Network visar sig också är otroligt viktigt för att formera minnen. Hippocampus, som vi har pratat om, som är minnesområdet, bibliotekarien, är som ni vet i det här området mindre och det kommer att få effekter. Det här med nätverk är alltså det centrala i förståelsen, den nya förståelsen för vad ADHD egentligen är. I princip kan man betrakta det här som en litet gungbräde. Har ni gungat på en sån här allihopa någon gång? Ja, det är ganska kul om inte killen som man sitter på andra sidan med väger dubbelt så mycket. Då kan det vara lite jobbigt. I princip kan man säga att hjärnan har ett dagdrömmerinätverk, Default Mode Network, och ett som heter Task Positive Network. Det är i realiteten flera nätverk. Task Positive Network sysslar med sånt som vi inte känner till sedan tidigare, alltså helt ny typ av information. Medan Default Mode Network flummar runt, som vi har hört. Problemet hos personer med ADHD det är att man har väldigt svårt, jag brukar säga att man har rost i gånghjärnet här. Alltså man har väldigt svårt att tippa över. Default Mode Network fortsätter att spela även när vi behöver ta in och lyssna på ny information. Det vill säga då killen med den blå tröjan behöver få ner sina sneakers i gräset. Det läkemedelsbehandling gör, framförallt centralstimulerande, det är att det smörjer den här gånghjärnet och gör att man snabbt kan skifta mellan de olika nätverken, uppmärksamhetsnätverket och dagdrömmerinätverket. I princip, om vi nu tar ett rockband som alternativ, så kan man säga att prata med en person med ADHD är lite grann som att prata med någon som har fullt jammande rockband i huvudet och det finns ingen volymknapp. Läkemedel ger inom 10 minuter som bäst den effekten att vi kan stänga ner Default Mode Network eller i alla fall sänka volymen kraftigt på den. Dennis Watsonever upptäckte dessutom att en hel del funktioner som hjärnan har faktiskt när vi har förstått dem, när Task Positive Network har förstått vad det handlar om, så skickar man över det till Default Mode Network, så automatiserade processer i hjärnan har bokstavligen att göra med Default Mode Network. Så det här med dagdrömmeriet är alltså något som är fullkomligt centralt. Och det här kom så sent som 2017. Många av oss hamnar i nuets förblindande ögonblick. Och personer med ADHD gör det nästan hela tiden. Problemet är att man har svårt med det vi kallar för metakognition. Man har svårt att titta på sig själv utifrån. Jag brukar prata om att man har svårt att få upp den lilla drönaren med kamera som tittar på oss själva utifrån. Det gör att vi blir fullkomligt överväldigade av mycket starka känslor. Personer med ADHD kommer att agera omedelbart på både positiva upplevelser och negativa. Det är mycket, mycket närmare till att man har sagt eller gjort någonting som inte är så bra. De exekutiva funktionerna, hjärnans chefsfunktioner, innehåller bland annat metakognition, att titta på sig själv utifrån, förmågan att inhibera olika impulser vi får, inte göra dumma grejer som vi tänker. Det handlar om att förstå tid, att resonera inom oss kring vad som är rätt och fel, alltså moraliska frågor. Det handlar om att trösta oss själva när vi har råkat ut för något som är obehagligt. Och det handlar om att föreställa oss framtiden. Den här hoppar vi över. Ett viktigt test som jag använder dagligen mer eller mindre är QB-test. Det finns flera liknande test. I princip så är det en typ av test som mäter hur man rör sig. Det finns en liten infraröd kamera som tittar på en boll. Det är som en Xbox Kinect, de är med som har tv-spel. Den mäter uppmärksamhet och impulsivitet. Spelet är konstruerat för att vara maximalt tråkigt. Så därför har jag hittat på en liten metafor. Om vi tänker att det istället vore så att du är den lille gossen med pistolen här, omgiven av zombies, så kan du göra två typer av fel. Du kan av misstag råka skjuta dina vänner. Det ska man inte göra. Eller så kan du missa att skjuta på monstren. Det ena kallar vi för commission errors, det andra för omission errors. Vi ska nu titta på en liten kille som har ADHD.
I det här första testet så kan ni se hur orolig han är. De olika korsen där uppe är alltså hans rörelsemönster. Här nere så ser vi att de gröna prickarna är när han har tryckt rätt. Men alla de röda är kompisar som han har skjutit. I princip en skolmassaker. På axeln till vänster så är det reaktionstid. Ni ser att han är rätt så snabb. Det är som bubblor i mineralvatten. Det stiger uppåt. Mot slutet är han väldigt långsam. Och alla de små skäggstrån där nere är monster som han inte har klarat av att se. Han har inte tryckt. Så han är trigger happy och trycker fel. Men han missar också saker och ting. Nu ger vi honom hans första provdos med centralstimulerande läkemedel. Till exempel Ritalin, Concerta eller liknande. Och efter en timme så kommer han tillbaka till mottagningen och gör om testet. Det här är samma kille. Han är 8 år gammal, han har ADHD. Och om inte vi visste det hade vi tyckt att han faktiskt, enligt statistiken, var bättre än normalt. Så vad har hänt? Läkemedelsbehandlingen smörjer gångjärnet i den här gungbrädan och gör att man kan stänga ner de här jammande jazz- eller rockmusikerna. Vilket innebär att man kan bli så bra som man egentligen är. Det finns möjligheter att få liknande effekter av mycket stark fysisk aktivitet. Men forskningen hittills säger idag att om vi tänker oss att läkemedelsbehandlingen är den mest effektiva. Det är faktiskt mellan 95% av alla som kan svara som har ADHD-diagnos på medicinen. Medan andra typer av stöd, kognitiv beteendeterapi och liknande fysisk aktivitet ligger under 50% i princip allihopa. Om ni tyckte att det här var lite intressant, om ni tyckte att det adderade någonting så får ni gärna komma ut och köpa en bok av mig så ska jag signera den. Haja ADHD heter boken. Tack så mycket! Jag är lite oartig att ta fram telefonen, men jag har fått en fråga nämligen. Okay. Som precis gäller det sista som du pratade om. Här ska vi se. Vi med ADHD har ju lättare att utveckla missbruk. Kan du fråga hur den risken är gällande receptbelagd medicin? Ja, det är väldigt intressant. Om vi tänker oss att vi har två grupper med ADHD. Den ena gruppen får medicin, den andra får inte medicin. Då är det alltså 3 gånger vanligare i gruppen som inte har fått medicin att man kommer ha ett mycket allvarligt missbruk. Man kan säga att medicin minskar med en faktor på 3 risken att du kommer att bli missbrukare. Om vi tittar på alla personer som Marcus till exempel som vi lyssnat på idag tidigare möter som har missbruk så kan man säga att det är 300-500% vanligare i den gruppen att man har ADHD än i den normala befolkningen. Där det ligger mellan 5 och kanske upp till 7%. Mm. Så att man kan säga genom att ha väldigt små njutningspärlor så måste man ha starka stimulin och när man får det så blir man så förälskad i det att man måste fortsätta och göra de sakerna. Sen kan det vara mindre farliga saker än att ta heroin eller hash. Kan vara gaming. Men allting som ger snabb tillfredsställelse kommer att bli mer lockande. Just gaming är 3 gånger vanligare att man får gamingmissbruk så att säga, i ADHD-gruppen. Så i princip kan man säga att ADHD-läkemedel minskar. Men faktor på 3 är risken för att du hamnar i missbruk. Vilket ju är intressant. Det är lite omvänt. Många föräldrar kan ju vara oroliga att man ger läkemedel som är på något sätt amfetaminliknande eller är amfetamin. Men i realiteten är det så att om man ger ett barn med ADHD läkemedel, om de har en viss svårighetsgrad, så minskar faktorerna också för ångest. Alltså det, om de inte får medicin så kommer de i 3-4 gånger större omfattning få svår ångest när de är vuxna. De kommer 3 gånger vanligare att ha svåra depressioner. Och de kommer 3 till, eller ännu högre, att få metabola problem. Alltså till exempel om man går upp i vikt, man motionerar, inte käkar bara pizza. Och det innebär att man kommer upp i medelåldern så kommer hjärt-kärlsjukdomarna att öka. Så att totalt sett kan man säga att det är inte bara rent psykologiska eller psykiatriska effekter av att inte behandla. Utan man kommer också med stor sannolikhet att hamna i sånt som är rent kroppsliga sjukdomar. Hjärt-kärlsjukdomar. Det är ju rätt unikt i medicinvärlden tycker jag. Just att medicin fungerar. Nu ska vi inte ta det så. Det är väldigt unikt. Man kan nog säga att inom av alla läkemedel inom psykiatrin så är det här ju den grupp som har högst effekt. Effect size pratar man om. Och det är nog faktiskt så att om man jämför med alla andra läkemedel inom övriga medicinen så ligger den ju definitivt i topp. Det är ju väldigt ovanligt
att en person på en timme kan gå från att ha stora svårigheter till att vara bättre än normalt, som den här 8-åriga pojken som jag visade ett exempel på kan bli. Och det där är mycket, mycket vanligt. Minst hälften av alla som provar läkemedel för första gången får den här effekten. Mm. Vilket ju är ganska sensational. Det förutsätter i sig att det är kunniga läkare, psykologer, psykiater och andra yrkeskategorier som har ställt diagnosen. För att annars minska det. Så det, alltså vikten av att göra noggranna utredningar tycker jag ändå är något som man ska sätta lite fokus på. Det ska inte vara någon slentrian eller korridorsdiagnostik. Anders Hansen som var här förra året och pratade, och som också har skrivit kring ADHD, han pratade om att i vissa delstater i USA så är det liksom 20% av killarna som har ADHD-diagnos. Och det stämmer förstås inte. Det är tämligen osannolikt. Så noggranna utredningar, diagnoser, rätt behandling, då är det faktiskt så att det har bästa prognosen inom psykiatrin. Överhuvudtaget menar Russell Barkley, som är en amerikansk professor och psykolog som jag tycker är väldigt bra. Och det är ju lite spännande. Så det finns extrema undergångsfaktorer, mycket stor risk för självmord, ångest, depression, missbruk. Men om vi gör rätt saker, rätt stöd och behandling, inkluderande läkemedelsbehandling, så har det den bästa prognosen inom psykiatrin. Mm. Så det är ganska sensational, tycker jag. Och hoppingivande. Och mycket hoppingivande, definitivt. Mm. Och utifrån det perspektivet kan jag tycka att det kan bli lite problem när man pratar om funktionsvariationer. Mm. Om man gör det till någonting som är så alldagligt att det nästan försvinner, så har man missuppfattat någonting. ADHD kan innehålla fantastisk kreativitet och associationer som ingen annan skulle kunna komma på, för man är så duktig med sitt default mode network och fantisera fram grejer. Men om man inte får rätt stöd så är det extremt stor sannolikhet att livet kommer att ta en annan riktning. Relationer spricker, kärleksrelationer, vänskapsrelationer. Man blir ovän med bossen på jobbet. Man har svårt med auktoriteter. Man kommer att reagera utifrån vad amygdala säger till en. Mm. Och prefrontalkortex, som är kloka gubben och gumman, kan inte stoppa den typen av omedelbara impuls. Utan den här impulsen som du skriver i boken också. Att den, att slå till vakter utanför klubbar till exempel, är mycket vanligt. Man blir oerhört provocerad av personer som tycker att de ska bestämma över en. Mm. Och man ser inte konsekvenserna på lång sikt. Däremot förstår man dem. Det är inte någon typ av intelligensproblem som det handlar om. Mycket spännande. Tack så mycket. Du finns ute under fikat också. Och signera böcker.